I den här uppgiften så ska jag skriva om de här fyra olika talen till ett tal med basen 10. Så jag har talet 41 med basen 5. Och det jag gör då är att jag tittar på hur ser det här ut. Jo, om jag har basen 5 så första positionen här, det är detsamma som 5 upphöjt till 0. Andra positionen här är detsamma som 5 upphöjt till 1. 5 upphöjt till 0, det är lika med 1 här. Och 5 upphöjt till 1, det är detsamma som 5. Så det jag har här, det är att jag har ett stycken ental. Så jag skriver upp det. Vi kan ta och skriva från vänster till höger så kanske det blir lättare att se. Jag har ett stycken ental. Så 1 multiplicerat med 1. Sedan så har jag i nästa position till vänster så har jag 4 stycken femtal. Så jag har alltså 5 multiplicerat med 4. 4 stycken femtal. Och då ska slå ihop de här båda, addera dem. 5 multiplicerat med 4, det är 20. 1 multiplicerat med 1, det är 1. Så det här är detsamma som 21 i basen 10. Talet 22 i basen 3, då tar jag basen 3. Så tar jag upphöjt till 0 och så tar jag 3 upphöjt till 1. 3 upphöjt till 0, det blir ental. 3 upphöjt till 1, det är 3 tal. Och så ser jag det att talet 22 i basen 3, det är 2 stycken 3 tal. Så jag har 3 tal multiplicerat med 2 plus 1 tal multiplicerat med 2. 3 multiplicerat med 2 är 6. 1 multiplicerat med 2 är 2. Lika med 8 i basen 10. Här har jag 3 stycken siffror. Jag har 101 i basen 2. Basen 2, då skriver jag 2 här och så tar jag upphöjt till 0. Nästa. Det är 2 upphöjt till 1. Och nästa, det är 2 upphöjt till 2. 2 upphöjt till 0, det är 1 tal. 2 upphöjt till 1, det är 2 tal. 2 upphöjt till 2, det är 4 tal. Så när jag tar och tittar på det här. Jag har alltså ett stycken 4 tal. Så 4 multiplicerat med 1. Och så sen har jag inget 2 tal. Så jag har 2 multiplicerat med 0. Och så sen har jag ett ental. 1 multiplicerat med 1. 4 plus 0. 4 plus 0 plus 1. Det är lika med 5 i basen 10. Om jag tar siffran 101 i basen 5 så gör jag på samma sätt. Jag tittar på 5 upphöjt till 0. 5 upphöjt till 1. 5 upphöjt till 2. Det här blir ental, det här är femtal och det där är 25-tal. 5 upphöjt till 2, det är 25. Så 101 med basen 5 betyder alltså att jag har ett stycken 25-tal. Så jag har 25 multiplicerat med 1. Jag har inget femtal. 5 multiplicerat med 0. Och så sen har jag ett ental plus 1 gånger 1. 25. Plus 0 plus 1 är lika med 26 i basen 10. Sådär.